det var 1100 forskare som hade deklarerat att det inte finns någon klimatkris i världen. Och vad jag kan se så har inte SVT rapporterat om det alls. Jag tänkte bara fråga vad det beror på. Ja, därför att alltså jag kan inte säga exakt vad det beror på, men det är ju så att SVT, vi utgår ju från den rapportering som kommer från IPCC, som är då FNs internationella klimatpanel. Okej. Men kan man inte, varför kan man inte kolla vad andra forskare eller andra vetenskapsmän säger också, liksom? Ja, alltså det, policyn är ju det, alltså vi tror ju på klimatkrisen. Vi tror ju på att det är orsakat av människan. Ja. Och det är ju det stora liksom, majoriteten av forskningsvärlden är ju överens om det. Inte de här 1100 forskarna, men jag tänkte när du säger att ni på SVT tror på det, är det verkligen er roll som journalist att tro och sen vinkla det liksom, inte bättre bara rapportera? Ja, alltså rent semantiskt så kan man ju alltid liksom vrida och vända på begreppen liksom sådär. Men vi utgår ju från det som rapporteras då från den klimatpanel som Förenta nationerna har initierat. Okej. Men det här med att ni det är svaret på men frågan. Men att ni är lojala till FN och allierad med FN, är det verkligen så en självständig programbolag ska bedre? Det får du dra dina egna slutsatser kring, och det är jag helt övertygad om att du gör också. Men det är svar du får. För FN är ju bara en del av hela liksom det här med klimat, uppfattning om klimatet. Ja, det måste finnas andra som också har... Det där kan man ju vrida och vända på hur mycket som helst. Men du och jag, nu vi pratar klara vi om här att nu. Ni skulle rapportera om den här. Hej, jag heter Fabian Fjelling. Du kanske kommer ihåg mig från tiden då jag gjorde intervjuer med makthavare och opinionsbildare för medborgarinitiativet Granskning Sverige. För den här videon har vi i Patriotkompaniet sponsrat Robert. Vill du se Robert göra mer journalistik? Gå i så fall in på www.patriotkompaniet.se och köp Roberts kaffe där. Så kommer vi fortsätta sponsra honom att jobba vidare. Hjälp oss och hjälpa Robert att avslöja det etablissemanget vill dölja och få samtidigt ett riktigt gott kaffe. Gå in och handla patriotiskt på patriotkompaniet.se. Johannes Rosendahl. Ja, hej Johannes, det var Robert Rosenqvist här. Jag ringde tidigare om det här med den här deklarationen om att det inte finns någon klimatkris i världen. Ja. Och då var det lite det där att vissa hade ifrågasatt den. Mm. Men är det verkligen ett rimligt skäl till att mörka den här deklarationen liksom? Du kan ju inte säga att vi mörkar något bara för att vi inte berättar om det. Det betyder ju inte att vi mörkar det. Okay. Men när det gäller vetenskapliga rapporter och avhandlingar och så har vi jättehöga krav på Ekot. Okej. Okay. Jag kollade lite på vad ni har publicerat tidigare. Då har ni publicerat feministiska konspirationsteorier om lönegapet, att det skulle bero på diskriminering till exempel. Vad menar du att det beror på då? Ja, alltså vem som helst som förstår marknadsekonomi på en högstadieelevsnivå förstår jag att det kan inte ha med diskriminering att göra. Därför att om det hade haft med diskriminering att göra, då hade ju de här kvinnorna kunnat starta ett eget företag i den här branschen där de påstås vara diskriminerade och anställa de här kvinnorna för en lägre lön och konkurrera ut de här manliga företagen då, som diskriminerar. Ja, okej. Men hur går det ihop med att ni vill ha den här höga nivån av vetenskaplighet till exempel? Ja, men du kan liksom inte ställa två helt olika ämnen mot varandra. Så där. Vi gör ju massor med publicistiska bedömningar varje dag om vad vi gör och vad vi inte gör och hur vi gör det. Okej, så då var det inte så höga krav på vetenskapligheten ändå, eller? Jo, vi har jättehöga krav på det. Okej, förutom med de här vänsterextrema teorierna om lönekapet? Fast
om det är det vi ska diskutera nu och inte den här klimat... Nej, där, du sa att det var höga krav på vetenskaplighet. Ja, men om du vill liksom i detalj diskutera en annan av våra publiceringar, då måste jag få sätta mig in i det. Jag har ingen aning om hur den publiceringen gick till eller hur den såg ut. Nej, det står det som rubrik: kvinnor värda högre lön än män, och det går inte ihop med enkel marknadslogik som en högstadieelev kan förstå. Nej, men om du vill diskutera den publiceringen, då nu måste handlade jag det om uttalandet om att det var krav på hög vetenskaplighet för att ner på ekot. Det var det handlade om här. Ja, och så är det. En princip inom vetenskapen, det är ju att om man har två vetenskapsutövare som har olika uppfattningar, då skapar man en debatt mellan dem. Och sen så tillgängliggör man den debatten för allmänheten. Är det något ni har gjort här med den här klimatdiskussionen? Ja, det är ganska säker på att vi har gjort vid ett stort antal tillfällen genom åren. Okej, så Elsa Widding har fått vara med till exempel, för hon skriver på den här deklarationen om att det inte finns en... Har hon fått debattera mot de här klimatalarmisterna då? Det vet jag inte. Nej. Jag kan ju inte veta allt vi gör hela tiden. Vi sänder ju radio 24 timmar om dygnet. Nej, men om du säger de här sakerna, vi har höga krav på vetenskaplighet till exempel, och sen visar det sig att ni inte har det med de här vänsterextrema teorierna till exempel. Jag går inte med på att vi inte har det. Jag vet inte vad det är publiceringen du pratar nej, om. Så att den... Nej, precis. Du säger ju ena sekunden hög svansföring, vi har massa krav, och sen så vet du inte om vad ni har publicerat. Jag tror inte ni alls har så höga krav på det, men det jag tänkte lite på det här att jag ska se här vad du skrev också. Att den är ansedd som desinformation. Det är många som menar att det som ni på Sveriges Radio publicerar är desinformation till exempel. Jag har känslan av att det är din uppfattning. Vilka tror du tjänar på att ni mörkar den här deklarationen? Jag går inte med på att vi mörkar någonting. Det är massor med saker varje dag som vi inte berättar om som händer i världen. Det betyder inte att vi mörkar det. Okay. Vilka tror du tjänar på att ni inte tillgängliggör den här informationen till allmänheten, att det har kommit den där deklarationen? Jag har liksom ingen anledning att ställa mig den frågan. Det är ju fakta att vi har liksom en klimatkris. Det är ju en enig forskarvärld om det. De här 1100 forskarna som skrev på det här, vad kallar de det? Inte avhandling, utan var det deklaration? Ja, det var under ledning av norske Nobelpristagaren Ivar Giaver, tror han kallats. Ja, som har vunnit sitt pris i ett helt annat ämne än något som har med klimat att göra. Johan Rockström är ju en liten minoritet av forskarvärlden som ju består av miljoner. Okej, för jag vet att jag kollade lite på Elsa Widding, och då berättade hon att de här IPCC-panelen, de väljer ju ut, de selekterar ju ut mer alarmistiska forskare när de baserar sina skrifter på. Liksom. De tar inte med alla forskarna till exempel. Nej, okej. Och om man tar till exempel det här som jag vet att Sveriges Radio spridit tidigare med att 98% av forskarna var eniga om det här med klimatkrisen. Det har man ju slutat prata om nu. Och jag vet att det var en artikel i Forbes som dementerade det, att det stämde inte alls det som ni spred om. Så kan det inte vara så att ni har fel, eller att du har fel med det du säger nu också? Vilket menar du? Ja, att du sa någonting om att forskarna, att det här var en liten minoritet och att majoriteten trodde på klimat... alarmismen. Jag kommer inte ihåg exakt formuleringen. Att det är en i stort sett enig forskarvärld om att vi har en klimatkris, att vi har problem med klimatet. Mm-hmm. Men har ni någon gång tagit in någon av de här klimatskeptikerna, Elsa Widding, Lars Bern, Peter Stilbs, Lennart Bengtsson har sagt, så man får se, så lyssnarna får se vad deras respons är på det uttalandet i så fall? De namnen du nämner kan jag inte säga om de har varit med eller inte. Men genom åren har vi haft med ett stort antal klimatskeptiker till att vi skulle ha någon klimatkris. Absolut. Okej, och de har fått liksom ge sitt perspektiv på det här påståendet som ni kommer med att forskarna är eniga och allt det där, eller? Jag vet inte. Jag kan liksom inte redogöra i detalj för exakt vad som har sagts i Sveriges Radio genom åren, men vi har haft med representanter för
de som anser att klimatoron är överdriven och så. Ja, fast det enda som är relevant är ju om de har fått ge sin syn och om de har pratat om liksom huvudfrågan. Det är det som är det relevanta egentligen. Mm. Men okej, ja. Det är svårt att komma ihåg nu. Ja, det är det, tyvärr. Okay. Ett möte börjar nu. Jag känner att du har nog fått svar på din fråga, ja, eller? Ja, absolut. Så får tacka för hjälpen. Hej, hej. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 519 6373. Tack för ditt stöd.